Detta har hänt. Under en joggingtur hittar Kim ett gammalt portabelt tv-spel som verkar vara trasigt. Under tiden har Sapmysko väckt liv i 300 kilo lera och lite bajs. Den döps till Ruggige George och ska terrorisera staden och stjäla dess energi. Men skrotarna lyckades på sedvanligt vis dra ur kontakter för Magnums planer. Ruggige George älskade Kims spel som började funka när det fick sin smäll under striden. George följde med hem till skrotarna men laddades ur och hamnade inne i spelet. Avsnitt 9. Natt i natt i Hedvig City. Måste ni stå så nära? Det här är en mycket känslig kemisk formel. Nu är den klar. Oj, oj, det där ser farligt ut. När gasen i koncentrerad form kan sätta hela Hedvig City i en dvala, nästan som sömn. Ge mig en demonstration. Ja, vad? Nej, nej, oj, oj! Inte jag. Korgo, stick fram näsan. Va? Sov gott, Korgo. Leopold. Att utföra en gasattack mot Hedvig City och försätta hela befolkningen i en dygnslång dvala så att du kan utföra tidernas största rån, det är djärvt, det är storslaget. Tänk när folk vaknar upp och saknar deras personliga ägodelar, smycken, juveler, pengar. De kommer bli helt skräckslagna. Och när det då händer en hel stad exakt samtidigt, det blir panik! Punkt! Ett folk i panik skriker efter en stark ledare som kan lugna dem. Det är bra, det är bra. Men Leopold, jag vill vara med i din plan. Jag vill delta. Sarkofager och generalen, de sitter i fängelse. Nu finns det bara du och jag. Nej, du sköter gasen, jag sköter operationen att i natt dig själv. Det blir säkrast så. Nämen, sovit gott? Imorgon gör vi en provflygning. Se till att ha testanordningen färdig. Ja. Yeah. I Hedvig City sprider mörkret ut sig och ondskan tar form. Superskurkar håller på att ta över staden, sakta men säkert. Men det finns hopp, för på skrotkompaniet har den godhjärtade Max Billing uppfostrat tre föräldralösa barn att skrota brottslingar. Lotta är äldst av syskonen, snäll och omhändertagande. Hon kastar sina navkapslar som frisbees, men de är av stål och allt annat än harmlösa. Kim är mellanbursan, smart och tjurskallig. Med sitt magnetvapen kan han påverka olika metaller och avväpna de flesta skurkar. Cornelia är minstingen i gänget, tuff och orädd. Med sin ombyggda musköt skjuter hon nät, så både kan fälla och fånga de fulaste av fiskar. Och det är jag som är Birgit, familjens smarta dator och chaufför. Lotta, Kim och Cornelia vakar över staden. De kallar sig skrotarna. God morgon. Inte nog med att jag saknar dig vid frukosten. Dessutom gör det ju ännu värre. Både min stol och min termos är mystiskt försvunna. Jasså, ni håller på att uppgradera era vapen. Så använder ni mina två käraste ägodelar som måltavlor. Bristmonterad slangbälla, det är annat än napkapslarna. Snyggt! Mm.
Snyggt, Kim. Precisionsstyrd bärarstråle med full magnetisk kraft. Lagom starkt var det också. Enterhaken med vinsttillsats. Kan det bli bättre, Cornelia? 30 meters räckvidd. Och vajen klarar vikt på 60 kilo. Alltså typ två av mig, eller en av dem. Mina älskade skrotare. Jag är så stolt över era nya uppfinningar. Den tomma flaskan är på plats. Vi är redo att starta en testflygning. Mycket bra. Då säger jag... Varsågod. Ja. En sån här gigantisk kupp måste testas noggrant. Varje steg måste provas minutiöst. Ingenting får lämnas åt slumpen. Kaffe. Ja. Ja, det är poliskapten Simka. Nej, men tjenare, flygledarcentralen. Hur är läget? Nej, vi har ingen helikopter uppe i luften. Ja, jag vet. Vad säger du? En oidentifierad farkost på radarn som flyger lågt. Det är inte Meteorologiska institutet då, som bara har skickat upp en väderballong. Inte? Ja, ja. Nej. Ja, vi kollar det. Ja, du med. Tack. Fjortislatte med extra kanel. Örtte med inslag av ingefära och milkshake med krossade dadlar. Nu är jag nyfiken. Vad är dessa extravaganta tillbehör just idag? Vi firar att vi har uppgraderat oss. Ny extra utrustning. Häftigare vapen. Åh, det kallas accessoarer. Åh, jag som älskar accessoarer. Låt det blinga för allt i hela världen. Högt och ljudligt. Låt det smälla och knalla. Jag bara älskar det. Det är kapten Simka. Jag är kapten. Det här är skrotarna mitt i fikat. Ja, kan ni hjälpa mig? En okänd ballong rör sig över Hedvig City centrala sektor. Kan inte bara plocka ner den och ta in den för teknisk undersökning? Det kan hända att den kommer från väderinstitutet. De har nämligen haft inbrott där. Vi har fått ett UFO-larm. Det är väl ingen nytt. Alla larm är UFO-larm. Undersök faran omedelbart. Nej. UFO. Oidentifierat flygande objekt. Det här råkar vara en oidentifierad flygande ballong. Troligtvis stulen. Det ska vi ta reda på. Vi drar. Ska ni ut och visa upp era nya accessoarer? Hött och härligt, onkel Barbara. Ja, den har nått utsläppspunkten mitt över stan. Metoden fungerar. Operation Natti Natti går i skarpt läge i morgon. Suveränt, boss. Ballongen ligger konstant på 700 meters höjd. Den ser inte ut att stiga längre. Det betyder att ballongen svikt från ett jämnläge med det omgivande lufttrycket. Och jag misstänkte det. Jag får tvinga ner den. Där! Visuell kontakt! Inbromsning av 0,7 sekunder. Gott om metall i riggen, Kim. Jag ser ett flaskliknande föremål. Ja, bra. Siktet 700 meter, perfekt. Och bärarstråle på magnetpuls. Magnetpuls på! Ja, men vad är det som händer nu då? Den har fastnat mitt i luften i någon slags
kraftfält, eller? Jag fattar inte. Ja, men... Lotta, peppra ballongen! Puff! Någon har pangat min ballong. Någon har snott min ballong, eller? Glöm inte, Boris. Det var ju vi som snodde den först, ju. Det är skrotarna. Det är skrotarna. Jag känner det på mig. Det är skrotarna med deras vidriga uppfinningar. Skrotarna har kapat mitt ballongförsök! Kuss i ljusen, namnsteg du där. Vi tar den till Sinica. Ballongen upptäcktes, polisen larmades och stans små sheriffer förstörde mitt flygtest. Ja, men boss, testet fungerade. Ballongen nådde utsläppspunkten. Och imorgon kör vi med riktig gas. Ingenting kan stoppa supersömngaskuppen! Nej. Vi behöver en säkrare metod, en snabbare, mer direkt. Och eftersom jag är ett kriminellt supergeni kom jag just nu på en genialisk lösning. Teknikerna har undersökt flaskan. Det är en trycktub avsedd för gas, men den är tom. Innehåller inga gifter och inga fingeravtryck. Vad konstigt. Någon har testflygt men inte testat något. Det finns ju inga instrument ombord. Som sagt, meteorologiska institutet ligger inte bakom några provflygningar, så det... Ja, har vi inget annat att gå på så får man väl beteckna det som ett spratt från ballongtjuvar helt enkelt. Okej, kapten. Då var fallet löst. Vi tar med oss ballongen till väderinstitutet på vägen hem. Tack så mycket för det, skrotarna. 1 av 10. Natti. Som sheriff får man ibland lösa ofarliga brott helt utan superskurkar. Godnatt, godnatt. Godnatt. Så! Ja! Så, min trögtänkte vän. Gasmaskinen fungerar ungefär som den ser ut. Här är flaskorna med sömngasen, elektroniken sköter utflödet och anpassar efter vind- och temperaturinformation som den får från sensorn och antennerna. Liten teknisk fråga bara. Jag kommer ha gasmask på mig, va? Jawohl! Du kommer ha en gasmask på dig från det du går upp i hustaket tills du kommer ner. Jag har hittat det perfekta hustaket för utsläppet. Kolla här, mitt i stan. Polishuset, stadshuset och banken ligger alldeles här, va? Ja. Och det rika folket bor i området runt omkring, okej? Okay. Ja. Om en timme går solen upp. Vi måste söva staden innan folk vaknar. Sen har vi dagen på oss att råna allt och alla innan de sen på kvällen vaknar upp och undrar vad det är som har hänt. Okej, boss. Jag är redo. Låt oss starta operation natti-natti. Leopold? Jag vill att du förstår en sak, och det är att du hade inte kunnat utföra den här superkuppen om det inte var för mig. Nej, och vad vill du ha sagt med det? Jag vill vara med. Är med? Du har ju byggt gasmaskinen. Jag vill ha halva vinsten ifrån kuppen. Det är bara vi två kvar. Vi ska dela lika. Jo då. Nej, du räknas inte. Jag ska göra det lätt för dig. Jag skjutsar ju Korgo till utsläppsplatsen. Och sen när jag kommer tillbaks, då ska du ha packat och försvunnit. Annars så kastar jag ut dig genom fönstret. Ska du kasta ut mig från mitt eget barndomshem? Du kommer ihåg
Min mästerplan, fas 2. Jag tar över Hedvig City. Trodde du då att du skulle komma undan? Leopold! Leopold! Du kan inte göra så här mot mig! Jag bjöd in dig! Du kan inte stå i vägen för våra gemensamma mål! Leopold! Utslängd från mitt eget hem. Jag blev utslängd ur Vetenskapsakademin för att jag inte ville samarbeta. Och nu blir jag utslängd ur mitt eget barndomshem för att jag vill samarbeta. Leopold Magnum, man vet inte vem man tampas med. Den där simplistiska gatuskurken. Jag ska sätta en gaffel i tryffeln på hans tramsiga gasattack. Möt den anonyme dipsaren. Vem är ni? Jag är här anonymt. Man är inte särskilt anonym om man hoppar framför en rullande bil. Jag är här för att ge polisen ett anonymt tips om en gasattack mot Hedvig City. Och hur vet ni det? Det är jag frågar. Jag är här anonym, sa jag. Och vad är syftet med den här gasen? Det är att bosätta hela stan, alla människor i en slags 24 timmar sömn som kommer att möjliggöra den brottsvåg som kommer att bryta ut och som ingen kan hindra eller märka därför att alla befinner sig i en slags kemisk dvala. Mer eller mindre. Om vi skulle ta och prata lite kemi, du och jag istället, och spola tillbaks tiden till tidigare i natt. Var befann ni er då? Det vill jag inte säga. Därför att ni befann er på ett dryckesetablissemang, populärt kallat en bar. Nej! Jag är nykterist! Jag lovar. Det är sant, det är en gasattack mot stan. Vet ni vad polisen använder dem här till? Och skulle jag be er blåsa i den här så skulle den väl förmodligen explodera, eller hur? Jag är inte berusad. Jag säger bara att det är en gasexplosion som kommer från det taket. Ja, jag ser ett helt vanligt tak, inget annat. Nej! Va? Vem är han? Det är han som kommer utföra dådet. Ser du gasmaskinen på hans rygg? Det är jag som har konstruerat det! Har ni konstruerat den? Ja, våld! Nej, det är ett vetenskapligt försök bara. Rör dig, du fläcken! Kapten Simka till skrotarna. Vi har ett gaslarm i Hedvig City. Jag upprepar, ett gaslarm i Hedvig City. God morgon, kapten Simka. Du är uppe tidigt idag. Gaslarm, sa du. Det låter allvarligt. Jag väcker skrotarna direkt. Tack så mycket. Klart slut.
God morgon Lotta, Kim och Cornelia. Vad trött jag är. Men då kör vi. Det är klart för skrotning. Skrotningsuppdrag förbereds. Bromsning om 0,7 sekunder. Kommer du eller? Nej, jag vet vilken väg jag ska ta. Katastrofen kan inte hindra skrotare, för det kontrollerar jag. Låt mig gissa. Du kör med fjärrstyrd triggning. Som utlöser en tändhatt i gasbehållarens regulator. När den nått ungefär 200 meter. För att söva hela norra stadsdelen. Så att du och din chef, för ärligt talat ser inte smart nog ut för att kunna klara av det här ensam, kan utföra ett enormt rån när resten av befolkningen sover. Nästa är rätt, Lotta. 250 meters höjd är den inställd på. Men den pajar nog på en meter. Men det kvittar. För ballongerna kommer fortfarande att skicka upp behållarna till utsläppsplatsen. Det kvittar, säger jag. Ni kan inte hindra mästerplanen. Jag har en gasmask, ni har inte ni. Jag utlöser gasen. Manuellt. Natti natti smidskrotare. Nej! Nej, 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 nej. Nej, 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 inte en gång till. Nej! Spelet är över! Ställ ner behållarna! Okej då! Jag gör det! Alla skulle ju somna ju! Du är så skrotad! Tyst! Magnum har bara sagt en massa dumma saker, men jag är ju snäll egentligen! Snäll! Skrotarna har hindrat mig! Ingen! Jag ska krossa dem, jag ska mala ner dem från jorden. Oj, oj, natti natti Magnum, sov gott.